Tjena Monica, här står vi. Vi har lite härliga länstrafikbussar bakom oss i Molkom. Två stycken har vi till exempel. Exakt. Och så är det ju då. De kommer ju här, samlas två stycken och så åker de exakt nästan samtidigt till Karlstad. Men det kommer ju ändras nu, eller hur? Det kommer ändras och det kommer att delas på. Det blir en dubbelt så tät turtäthet. Ja, inte nu då, om ett tag, eller hur Monica? Ja, det blir att de går en i halvtimmen istället. Mm. Och att det händer från med tidtabellsbytet i december. Mm. Skitbra tycker vi. Eller det här hur? Har vi kämpat för hur länge som helst och nu äntligen blir av. Så gammal Mokos kan ju intyga att den här liksom timmesväntan och liksom dåliga framförhållningen som jag har haft en gång i tiden. Ja. Den har ju gjort att det här gör att man snabbare kan glida ner och ta bussen upp. Det är väldigt smidigt faktiskt. Precis. En annan grej som vi jobbar för men som inte har hänt ändå, det är ju att vi vill få till att det ska vara lätt att cykla till Karlstad och till Vallagärdet och runt omkring här. Nu med den här mötesrepareringen och med alla de här bilarna så är det ju nästan livsfarligt att cykla. Jag inte rekommendera att cykla på 63an mellan Vallagärdet och Molkom där inte, utan det finns det möjlighet att faktiskt knyta ihop det med en cykelled på ett mycket, mycket smidigare sätt. Ja. Så att få till det, att man bygger en separat möte eller cykelväg här, det är någonting vi driver hårt i Region Värmland och Precis. Hoppas få till. Vi tror att det blir väldigt bra. Ja, och slutligen då, tåg. Ja. Då har vi en sista grej som vi också vill berätta om nu när bussarna åker iväg. Vi har ju godståg som går, Bergslagsbanan går igenom Molkom, men inga människor åker ju med de här. Och vi vill ju ändå börja titta på, är det intressant ändå att ha persontrafik på den här tågen? Kostnader, resande underlag, hur ser det ut? För att kanske kunna få till det i framtiden. Ja. Så att det blir ännu mer lättare att åka kollektivt här i Molkom. Tre saker, en del saker som blir verklighet och en del saker vi vill, som vi tror kan utveckla Molkom på ett väldigt fint sätt.